Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Ska vi ta där. Åh, hej. Så ja. Åh, hej. There's no feeling more intense than starting over. Starting over is harder than starting up. Starting over. You're not ready for that. Like, if you've already had a bad day, what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. Hallå Emma, välkommen. Alltså såklart och välkomna vi till den här himla... Thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. Don't worry, I'll save your progress, always. Even your mistakes. Såja, upp igen. För det som jag har kommit som längst, det är förbi de här kartongerna. Oh, det där var nära. Det där var lite väl nära. Hopp. För att förbi de här kartongerna så är det en liten grej man ska hoppa under. Eller vi kommer förhoppningsvis komma dit snart. Men efter det så är det en upp och ner en trappa eller något. Och det är dit jag har liksom kommit. Jag har inte lyckats ta mig vidare från den trappan än. Hopp. Nej! Nej! hela vägen om. Börja om från början. Börja om på ditt. Tänker jag så kan man panga ut någonstans för underrättet till exempel för att göra de här. Nej! Och så fick jag plats precis emellan. Kommer du, hoppa upp. Yes. Och där kommer Tonkan bli timeoutad. Tonkan, vad har du gjort? Oh, så ja. Nu så. Nytt dags bästa. Woohoo! Här har vi den här trappan alltså som jag har kommit till som absolut bäst. Kom igen nu. Åh, hej. Oh, I feel within me a peace above all earthly dignities, a still and quiet peace. Aj då. William Shakespeare. Nej. Nu så tar vi oss och hoppar upp sådär. Nej! Fisktratt. Du. Okej. Då är det bara att börja om. Så, upp där ja. Då ska vi ta dit. Så, kom igen nu. Kom igen. Så ja. Nytt rekord för idag i alla fall. They wanted a lot from you. While some dude with 10 million views did it for you. Like a baby bird being fed chewed up food. Det här That's culture too, ja. Det här är också en typ av kultur. Nu ser jag mig sitta och hålla på och klättra upp för en hylla hög med skrot. Nu är vi faktiskt uppe på nytt personligt rekord i getting over it för mig faktiskt. Jag har aldrig varit så här högt. Så som sagt, det blir så att i princip för varje stream så närmar man sig... Nej! Välkommen tillbaka, Raz. Hopp! Så där ja, och hej. Så, upp på dig. Upp på källarbacken har jag en vän. Och hopp! Nej. Tack så mycket, Emma. Det är en bra bit kvar, men... Nej! Of all sad words of tongue or pen. Nej! It might have been. Det där var nära. Men nu vet vi i alla fall vad vi ska göra. Och det är det här som är grejen. Vi missade där. Men vi måste sluta. Vi får inte tänka negativt där. Sägs att vi har misslyckats. Men vi måste tänka så. Att det är inte så att vi har inte misslyckats. Vi kom faktiskt till en ny personlig nivå. Jag har inte kommit så här långt i getting over it som jag gjort just nu. Det innebär att jag måste faktiskt... man måste tänka. Man måste se det på så sätt. Att det här är ändå en framgång. Har man det liksom varit så här som man första gången man verkligen fick träffas på ett helt liksom. Och det är
Det är liksom, det är något speciellt liksom det här, man säger det här. Du får ett ansikte på personen. Jag menar så här, ja, vissa är så här att jag menar jag till exempel har liksom jag så här, ja, jag har liksom en profilbild till exempel. Man har så här, som vissa har till exempel en profil på sig själva eller andra har så här. Man har ju en profilbild. Men det kanske inte fortfarande det är liksom, det säger inte så mycket om man säger det, utan det, du får en helt annat djup om man säger det när du verkligen att träffa en person om man säger det på riktigt. Nej. Alltså att det där ska vara så svårt. Ja, det kan visst. Det var det faktiskt. Nej! Så får vi lite sats. Tar vi upp. Sen ska vi kolla så att vi inte har massa störesmoment på musen. Och hoppar upp. Nej. Hepp. Så ja. Tack så mycket. Tack. Så. Ta oss klättra ner där och så. Så och sen tar vi och hoppar upp dit. Soffa. Är det Habbas soffa? Nej, det är det inte, men. Och hopp. Så. Kan vi ta oss upp för den här sängen nu? Kan vi det? Kom igen nu. Åh, hej. Yes! Nytt personbästa. Så ja, okej. Nu är frågan bara var vi ska någonstans. Ska vi, jag tänker att vi ska upp på den där hyllan som står på den där blåa bänken. Eller bänk, ett bord är det faktiskt. Hat också för alltid. Var den som blir alltid arg på spel. Raz, det känns som det finns ganska många som den beskrivningen faktiskt stämmer in på. Oh, kom igen. The off chance that you're playing this. Yes. What I'm saying is, trash is disposable, but maybe it doesn't have to be approachable. What's the feeling like? So. Are you stressed? I guess you don't hate it if you got this far. Feeling frustrated. Nej. Underrated. Nej. Så då gjorde vi så här att vi fick helt enkelt gå, så vi gick så här, vad var det, 12-13 personer eller något sånt där, och så gick vi ett stort lämmeltåg för att hitta närmaste McDonald's. Så gick vi en, vad blev det, vad kunde det ha varit, 1,5 kilometer eller något sånt där, jag vet inte riktigt hur långt det var, men vi gick i alla fall. Det är en sån här heldagsupplevelse, bara en heldagsgrej liksom. Nej! Det är liksom en heldagsgrej. Det är liksom först det är så här, det kan vara 2-3 olika liksom ställ, liksom det kan vara varje, alla, ofta är det ju så att det ligger väldigt många bilhandlare på ett och samma ställe. Men då kan det ändå vara så att man kanske ska besöka sig så här, 3 stycken olika bilaffärer på samma ställe eller samma på, vid en punkt om man säger det. Innan man åker vidare till nästa, och sen kanske på en eller två av dem per ställe så kanske man ska provköra något och så vidare, och man känner man bara ja, oh, jippi, jag känner bara yes, det här är så roligt, känner man så här, det är kul ett tag. Det var så här ett av man gjorde så här, det var liksom man, jag vet så här, det var så här, det var roligt för man fick köpa dricka och boy, det var typ det som var roligt, för de hade så ofta sån här liksom och boy maskiner och då är det, men då är det ju sån här och boy med sån här skummjölkspulver i, som man använder till att sätta vatten istället för att använda mjölk. Nej. Jag kan tänka att det kanske är någon. Nej. And most oft where most it promises and oft it hits where hope is coldest and despair most sees. Nej. Nice, du sitter och spelar på en stekpanna. Nice, det är väl precis. Medan så här, under sommaren tänker, då måste det vara extremt, extremt tomt i en sån stad som Umeå är, liksom, med tanke på att det är så himla stor del som är liksom studenter, om man säger det så. Nej! Inte igen! Nej. Fick en, ramlar man ner där nere, då hamnar man precis till början. Så att det är det. Nej, bara för det så gör jag det. Fisktratt.
Plantfisk heter det. Det där var riktigt dumt av dig. Ja. Börja om från början. Börja om på nytt. Nu kör vi! Nej. Aha. Det där gick ut alls. Sådär. Nej. Tack så mycket, Emma. Nej! Jag har hoppat mer än 3,5 timme och den pågick i 12 timmar. Ja, det kan jag tänka mig att du var slut efter den, det är Greta. Hej! Sådär, ja. Kartong. Så ska det se ut. Och så hoppar vi framåt. Framåt. Marschpannkaka. Framåt. Och... Hej. Nej. Nej! Nu känner jag att jag börjar tappa fotfästet. Eller fotfästet, jag börjar tappa lite känsla för det här. Så. Ta det lugnt. Så. Hoppa upp på den sängen. Nej! Inte det hållet! Rackans. Nej, inte igen. Såklart så börjar vi om. Igen. Och så regnar det här igen. Och så började det regna här nere. Inte nu igen. Man börjar känna sig lite trött på de här passagerna. Alltså. Man känner, är det bara jag? Eller känns det som man har gjort de här förr? Nej! Inte. Oj. Nej, inte. Skärp dig, fiskis. Så här kan du inte hålla på. Nu börjar jag ju nästan bli förbannad på mig själv. Förbannad och besviken. För bättre kan du. Kom igen nu. Så ja. Och så trappa. Och tryck. Och klistr. Och höj. Och höj. Höj. Och höj. Och höj. Abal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 
Dunk. Undrar liksom, stackars den där grillen, den måste ha haft rejält med huggmärken, tänker jag. Nej, inte igen! Ah, ja. Nej! mina damer och herrar, vad säger vi? Är det dags att packa ihop kistan eller packa ihop kitten för ikväll eller för idag?